kvällen hörde en inringare en smäll och såg en brand. Både räddningstjänst och polis var på plats. Enligt räddningstjänsten var det endast lite gräs och skräp som brann på Sandbergsgatan i Vänersborg under den sena kvällen. Det var mindre än en kvadratmeter, säger Simon Willer på räddningstjänsten. Det var en jätteliten eld, men alla var där. Det var mindre än en kvadratmeter. Det var mindre än en kvadratmeter. Även polisen larmades till platsen. Enligt dem är det troligtvis en raket som har orsakat smällen. Men om det även varit en raket som startat branden är ju klart. Vi har varit där men inte skrivit någon annan. Det är inte rubricerat som ett brott. Det var en jätteliten eld, men alla var där. Det var en jätteliten eld, men alla var där. Det var en jätteliten eld. Men alla var där. Det var en jätteliten eld. Men alla var där. Det var en jätteliten eld. Men alla var där. Det var mindre än en kvadratmeter.